inte jag hur långt inne vi har kommit till videon innan jag pratar. Men jag tänkte göra en day in my life idag. Eller en dag i mitt liv. Det är torsdag. Vilket betyder att jag har ett tight schema. Jag har skola till 4:10. Sen har jag teater sen vid 7. Det låter som att det är ganska lång tid emellan. Men med att jag ska duscha, tvätta håret, torka håret och sen ta mig till teatern, så är det inte jättemånga timmar. Men jag tänkte i alla fall göra en dag i mitt liv just idag på torsdag, för att jag har mycket att göra och idag har vi uppspel på teatern. Så att detta är inte sista gången, men det är näst sista gången. Nu i morse, som ni såg, så hade jag svenska. Nu har jag lunch. Sen vid 12 så har jag historia. Så let's make some lunch, shall we? Nu är klockan 11:54 och om 6 minuter så börjar min historia. Men jag tänkte att jag skulle innan historien börjar skriva en to-do list. Jag skulle göra det i morse, men allt blev väldigt stressigt och jag vaknade inte sen vad jag skulle, men allting tog mycket längre tid än jag trodde. Så jag hann inte göra det i morse, men jag tänker att jag ska göra det nu. Nu har jag skrivit klart min to-do list, så jag har skrivit fixa klart presentationen, det är på historien som jag har nu. Vi har en presentation nästa vecka, så jag ska fixa klart den. Jag ska skriva klart instuderingsfrågorna på naturen, vi har ett prov nästa vecka så vi behöver göra det. Jag ska ringa till min körskola och lägga upp ett schema för körningen i sommar. Jag ska öva på manus. Som sagt, uppspel idag. Jag måste verkligen öva. Jag kan ju allting, men jag behöver ju upprepa och så. Jag ska ha danslektion. Efter danslektionen så... Just, jag ska stretcha också. Gud, min lektion börjar nu. Så jag ska duscha. Öva på manus igen. Jag måste verkligen öva på detta manuset idag. Fixa klart YouTube-videon som ska upp denna veckan. Jag var klar med redigeringen, men... Jag ska typ kolla igenom den och så. Sen ska jag ladda upp den på YouTube. Jag ska svara på kommentarer för att jag la upp en ny Instagram-bild igår. Om du inte följer mig på Instagram så har du namnet här. Jag är privat, men jag kommer att acceptera dig. Sen ska jag också stretcha. Det är det jag ska göra idag. Skulle ringa körskolan och öva på manus. Sen när det är dags så kommer jag att byta till träningskläder för att sen göra mig redo för dansen. Jag har några frågor om tider i sommar. Min danslektion börjar om 1 timme och 10 minuter, så jag har en lång tid nu där jag bara kan ta det lugnt och tills min danslektion börjar. Hey you, I think you're my substance. Hey you, or am I wrong?
precis haft dans. Och jag har även stretchat. Jag stretchar aspekten just nu. Jag har bestämt mig att jag ska äntligen få tillbaka mina splits. Nu ska jag ta och duscha och tvätta håret. Jag kommer även att ta bort min smink. För jag ska ha annat smink på teatern. Nu har jag gjort en hel del sen jag pratade med senast. Så jag ska fylla i min to-do-list. Jag har haft danslektion. Jag har duschat. Jag har inte övat på manus. Alltså jag tror inte jag hinner det igen. Det är lite stressigt. Men så har jag stretchat. Så jag har fyllt i allting på denna listan förutom andra gången på att öva på manus. Jag ska nu ta och fixa min säng, det är ganska många grejer som ligger där på. Jag ska även packa väskan till teatern. I min ena så ska jag på mig denna tröjan och sen dessa mjukisbyxor. Jag ska typ ha på pyjamas. Detta är egentligen ingen pyjamas, men det är ju mjukiskläder liksom, så det är typ som pyjamas. Sen ska jag ha en hoodie, ska jag knyta den runt midjan. Så jag har en hoodie här. Jag tar av den för jag blir varm. Sen i min andra scen så ska jag ha på mig. Okej, i den andra pjäsen. Inte andra scenen utan andra pjäsen ska jag ha på mig this red dress. Alltså gud, alltså den sticker så mycket ut. Alltså den är så röd. Sen ska jag ha en väska som jag kan lägga ner denna i. Jag ska även ta fram alla mina kläder till imorgon. Jag har idrott på morgonen. Så jag måste packa en väska. Men den väskan som ska vara packad tänkte jag ha med mig till teatern nu. Så att jag kommer lägga fram allting. Så jag bara sen när jag kommer hem ikväll kan lägga i det väskan. Ta ut det andra ombyttet. Och lägga i de kläderna som ska vara i väskan. I need a feeling like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me on now. Nu är klockan 6:15 och vi ska snart äta. Så jag tänkte jag skulle visa vad vi ska äta för någonting. Potatismos, morötter, ketchup och falukorv i ugn tror jag heter. Nu är klockan 18:54 och jag är i TC på väg till teatern. Vi börjar 7 så vi börjar om 6 minuter så. Stressa lite, men jag brukar hinna, jag är väldigt snabb på, så att förhoppningsvis så hinner jag till teatern i tid. Jag kommer typ komma precis vid 7 när vi börjar. Hej, vad fan? Filma mig! Nej, det är kamera! Då alla teaterpersoner bara, hälsar jag om gänget här. Jaha. Vad händer då? Det filmas på dig, Luka. Tja guys, du kan följa mig på Snapchat, Kiwi, Instagram. Vi älskar kameran.
Jag tycker inte jag hjälper tillräckligt med kameratid alltså. Livet som snälla. Influencer. Vi har på teater. Kom och tvätta blöjan nu. Jag följer mig på Instagram. Annelina. Jag känner vi borde filma Ellen också. Oh, shit. Min Instagram är ellen.akerman någonting. Ni hittar mig säkert där. Eller så kan ni kolla. Ni kan kommentera Ellen. Alla var där nere i kommentarer. Ja, ni står och kommentarer i Ellens inlägg. Bara en massa kommentarer. Okay. Fast min Instagram är den viktigaste. Min Instagram är jättecool.människa@best. Så ni måste följa den. Ja, det är Greta med Zäta på Insta. Okej, okay, alla måste nu skriva en kommentar för vilken ost de är. Jag känner mig själv som en alltså parmesanost. Så skriv vilka kommentarer för att det är. Jag är en bondost. Kalle Flygare, det är en riktigt bra skola. Åh gud ja, såg ni att hon får julkalendern vara där igen den här veckan. Ja, vi bara matografer. Vi har just det, vi har kört en notebook. Även ifall hon ska spela Rakel eller Mira. Hur var det att vara ärlig? Det var jättebra, hur var det för er andra som var ärlig? Tyck alla! Ellen hade jättesyn klädning på sig kan jag säga. Vi alla Ellen bara, åh! Här hade Alice mamma. Och jag var Patrick och hade cancer i mina punkuller. Jag är blind, jag heter Isak med två A. Jag skrev tuben och jag har alla ber en bön till mig för att jag ska ha boksamtal imorgon. Och jag är livrädd. Okej, jag ska ha matteprov liksom så här snälla. Vi tappade halva gänget. Kan de gå som ja, de gick ifrån. De är inte va? Alltså nej, vi är sådana att jag skrev viva en kamera. Vi bara, oh, vi måste visa oss. Men jag går inte nej, alla sådär. Nu ska jag bara ta bort mitt smink. Och sen ska jag lägga mig. Så detta är hur en torsdag ser ut för mig. Som sagt så är det väldigt tajt schema. Om du tyckte om den där videon och det där underbara klippet från mina teaterkompisar, så får ni inte glömma att klicka på tummen upp och prenumerera på min kanal och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det är något du absolut inte vill missa. Jag har planerat ett väldigt bra och roligt YouTube-schema för i maj och i sommar, så stay tuned.